Vi behöver inte alls så mycket. Här kommer hon säkert utnyttja hela linan, ja. Här brukar hon glida ut lite grann. Bra. Åh. Åh. Bra. Bra. Jättetrevlig. Där får hon ett lyft. Märker du det? Ja. Precis mot Korinto också får hon liksom ett litet lyft här. Härligt. Ja. Sen speedar hon alltid upp där. Så sakta av nästa gång hon är riktigt fin här. Jätteduktig. Bra. Härligt. Ja, hon var färdig nu. Jag har ju bara travat typ ett par varv. Så det här var det mesta hon har travat på länge. Och det var riktigt fint. Det var så kul att hon verkligen här, varje gång, där, lyfte hon liksom. Och så fick hon sån himla härlig takt. Det räcker där tycker jag.